Cilla tyckte det var jättemysigt. Ja. Skitbra. Där kan jag bo, sa. Tog han in den döda illen. Gå in och kolla, hörni. Ja, gå in och kolla. Gå och kolla. Gå och titta. Nej. Hon är här. Hon är här. Nej, jag har inga valpar där inne som är ute. Inifrån den där och knäppte den. Mm.